Det handlar just nu om att man ikväll har utrymt köksdelen på Casino Cosmopol i Göteborg. Och med oss via telefon har vi just nu Jack Murro som är kasinochef på just Casino Cosmopol. Välkommen till Expressen TV och börja med att berätta, vad är det som har inträffat ikväll? Ja, för det första så har vi inte utrymt köksdelen, utan det är helt enkelt så att några i kökspersonalen kände en liten stickning i halsen. Och vi är ganska noga med såna här saker, så då ville vi undersöka det. Så då tog vi in räddningstjänsten och de gjorde mätningar och fann att det troliga utfallet är att det är en crème brûlée-brännare som har läckt lite ur gasen. Det är antagligen vad som har hänt, så som det vi vet just nu. Men för att vara alldeles jättesäkra så tänkte vi att det är bättre att vi undersöker vår personal så att det inte är någonting annat. Och det är där vi står just nu. Har några ur personalen förts till sjukhus ikväll då med anledning av den här stickande lukten? Ja, vi skickade dem till sjukhus för vi ville undersöka dem så att det inte finns någon som helst anledning att tro att det finns någon fara. Men någonting annat har inte hänt. Och vad för typ av reaktioner var det som de ur din personal upplevde eller kände? Några upplevde retningar och irritation i halsen och då ville vi kolla det. Vi såg till att räddningstjänsten fanns på plats och att de gjorde mätningarna och såg att det fanns ingen fara, och det har de konstaterat. Hur har kasinots verksamhet påverkats under kvällen? Väldigt lite. Naturligtvis, vi har mycket folk på plats och vi ser till att ha så god beredskap vi kan, och när det inträffar den här situationen så är vår första tanke att vår personal och våra gäster inte ska bli drabbade. Och så här långt i alla fall så tycker vi att vi har kunnat konstatera det.